är egentligen att jobba som barn. Att vara ledig från skolan, tjäna pengar och kanske till och med bli igenkänd på stan. Det ska vi ta reda på nu. Och vi har med oss Marcus och Martinus. Hej! Ni började jobba som 10-åringar och vann Lilla Melodifestivalen i Norge. Hur förändrades era liv efter det? Det var ju väldigt rart sånn som det startade. Vi förstod ju inte helt hur det var i starten när vi var så liten. Så det har förändrat sig väldigt mycket helt sen det startade, så det har varit helt otroligt allt vi har fått uppleva då. Hur är det att jobba när man bara är 10 år? Vi skönte ju egentligen inte hur stort det var när vi var 10 år. Vi gjorde det bara för det var gøy. Och ju äldre vi blir, ju fortare förstår vi hur stort det är och liksom uppträda på TV och sånt, så det är väldigt gøy, det är väldigt gøy. Vad händer när ni inte orkar jobba? Vi har ju väldigt mycket energi, så det är liksom det är aldrig sånt att vi inte orkar då. Vi har det alltid väldigt bra. Hur gör ni med skolan? Vi har ju med väldigt mycket läxor och sånt då. Så det blir ju lite vanskligt, men vi har med pappan våre som är lärare då, utbildad lärare, så det går ju väldigt fint då. Vad kan ni sakna när ni inte går i skolan? Vi savner jo å treffe vennene vi hadde der da. Vi har jo telefon, så vi sender jo melding til hverandre og sånt da. Men ja, savner litt å være litt ekstra med venner da. Hvor mye penger har vi tjent siden vi begynte å jobbe? Du, vi har ikke noen sånn spesiell kontroll på det, men jeg vet ikke, jeg tror vi har begynt å få... Litt mer enn det de andre tjener, de andre barna. Vi tjener kanskje litt mer enn det barna gjør med ukelønn sin, tror jeg. Hva gjør ni med de pengene? Vi setter i banken, og så sparer vi de til vi blir store, og så kan vi jo få, i stedet for et fint hus, i stedet for å ha sånn som passer hus, så kan vi få finere hus og bo sammen og ha det veldig fint da. Finere bil. Hur er det at bli gjenkjent på stan? Det er veldig gøy. Vi tar bilder, og det synes vi er veldig fint. Og så får vi samtidig... vanlige barn eller ungdommer til å smile fordi de møter oss. Og det er noe av det beste vi vet som å være artist, liksom. Og det er veldig gøy. Om ni ikke jobbet som artister, hva skulle ni ville jobbe med i fremtiden da? Vi har alltid hatt lyst til å være fotballspillere da. Vi har alltid vært glad i å spille fotball og spille ellers fotball når vi ikke driver med musikk da. Så da ville vi ha vært fotballspillere. Hva skal man gjøre for å få sitt drømmejobb? Alle sammen må bare øve og ha det gøy hele tiden for å få til det da. Ja, da var dette programmet slutt. Vi ses snart. Ha det bra. Ha det. Hei da.